heter avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna, på interpellation 413 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Risken för brist på AdBlue. Ordet går först till klimat- och miljöminister Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack fru talman. Thomas Morell har frågat energi- och digitaliseringsministern om vilka åtgärder statsrådet och regeringen avser att vidta för att förhindra ett omfattande stopp i landets logistikflöden med anledning av bristen på AdBlue. Interpellationen har överlämnats till mig. AdBlue är, som Thomas Morell skriver, ett reduktionsmedel som används vid selektiv katalytisk reduktion för att minska utsläppen av kväveoxider, kallad SCR-katalysator. Utan tillförsel av AdBlue så skadas SCR-katalysatorn och utsläppen av kväveoxider från förbränningen släpps då rakt ut i luften. SCR-systemet är numera en vanlig teknik i förbränningsanläggningar och i större fartyg, men också i dieseldrivna vägfordon som bussar, lastbilar, personbilar. Och om SCR-systemen bortkopplades från anläggningarna och fordonen så skulle alltså utsläppen öka, också med stora negativa hälsoeffekter och därmed betydande samhällskostnader som följd. Sverige skulle också i det läget få stora problem med att klara kraven i EUs direktiv om luftkvalitet och utsläpp av luftföroreningar med risk för höga viten som påföljd. Regeringen följer noga tillgången till AdBlue på marknaden eftersom en brist skulle få stora konsekvenser. Det är dock viktigt att vara tydlig med att det i Sverige i nuläget inte råder någon brist på AdBlue. Däremot så har priset på AdBlue stigit kraftigt i hela EU de senaste månaderna. Och den främsta anledningen är den stora prisuppgången på naturgas som har höjt produktionskostnaderna rejält. En annan anledning är att importen av urea som används vid tillverkning av AdBlue från Ryssland har upphört. I EU så finns ju flera tillverkare av AdBlue, däribland i Sverige, som inte är beroende av import av urea från Ryssland. Det kommer således att finnas tillgång till AdBlue på EU-marknaden även framöver, givet att det finns en fortsatt tillgång på naturgas. Flera av dessa tillverkare, de har redan börjat skala upp sin produktion. Däremot så bedöms ju priset på AdBlue fortsatt att ligga högt så länge vi har höga naturgaspriser. Och för att ytterligare säkra tillgången på AdBlue så behöver de tillverkare som hittills har varit beroende av import från Ryssland hitta nya leverantörer av urea. Och enligt kontakter som mitt departement har haft med branschen så pågår också ett sådant arbete. När det gäller frågan om vägfordonen så vill jag understryka att det skulle krävas en ändring i EU:s lagstiftning på området, åtföljande av ett omfattande arbete med omprogrammering av fordonen. Och från regeringens sida så fortsätter vi att följa upp och utveckla en beredskap för det fall att en förändrad tillgång till naturgas i Europa gör att brist på AdBlue, trots alla insatser för att förhindra detta, ändå skulle bli ett faktum. Jag stannar där. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. När jag skrev den här interpellationen för en tid sedan så var tidshorisonten för tillgången på AdBlue 4-5 veckor. Det har skett en del sedan dess. Man har i stort sett dammsugit marknaden för att komma över råmaterial för att tillverka AdBlue i sådan omfattning som vi klarar oss. Men i samtalen jag hade med tillverkarna i det läget så hade de i sin tur varit i kontakt med myndigheter för att se hur säkerställer vi att vi har en tillräckligt god tillgång av AdBlue i Sverige. Och då var myndigheterna helt tagna på sängen. De visste knappt vad den här leverantören pratade om. Det fanns ingen som helst beredskap. Ingen förståelse för att man kunde hamna i ett läge där i stort sett alla fordon med Euro 6-motorer stannar.
Och då, vi pratar inte bara om lastbilar, det är personbilar, det är bussar, grävmaskiner, hjullastare, utrustning som man har för att underhålla järnvägen, alltså de rälsburna fordonen, de har också motorer med Euro 6. Så det, och räddningsfordon har även dessa, den här typen av rening. Så det skulle ju få dramatiska konsekvenser för samhället om tillgången till eld och upphör. Och för att man ska vara klar över vilka volymer vi pratar om. Så bara för en enda månads förbrukning så behöver man lagra 10 000 ton. 10 000 ton. Och då pratar vi om en enda månad. I Sverige förbrukar vi 90 miljoner liter Adblue om året. 90 miljoner liter. Och vi är ju långt ifrån ensamma i Europa om att behöva ha det här ämnet för att klara reningen i våra bilar. Det gör ju hela Europa. De har samma situation. Och problemet är ju att Ryssland var en stor leverantör av urea. Ryssland är en stor leverantör av naturgas. Och än så länge så kommer det naturgas till de europeiska tillverkarna av Adblue. Men skulle den gasen strypas, då är vi snabbt tillbaka i det läget där vi har en horisont på bara några veckor. Vad gör vi då? Och då finns ju möjligheten att man stänger av systemet i bilarna. Man går in och programmerar om. Men det måste ju vara den absolut sista utvägen. För det blir ju väldigt komplicerat, för bilarna ska ju tillbaka i reningstekniken igen när vi får tillgång till Adblue. Här måste ju regeringen ha en dialog med sina ansvariga myndigheter så att de i sin tur har en kontakt med de leverantörer som är. Så att vi säkerställer att vi har god tillgång till Adblue i landet. För skulle vi bli utan, då stannar ju hela samhällsapparaten. Bussar, lastbilar, grävmaskiner, järnväg. Vad gör vi då? Och det är lite kusligt när myndigheter har så dålig koll på vilka effekterna blir. När ett sånt ämne som Adblue, som de allra flesta människor inte ens vet vad det är, tar slut. Då stannar hela samhällskroppen. Här måste regeringen ta ett resonemang med myndigheterna så att vi säkerställer tillgången framöver. Tack. Tack för det. Då går ordet till klimat- och miljöminister Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Thomas Morell för naturligtvis en viktig interpellation. Och jag kan ju också förstå den oro som uppstod om man har kontakter med de här tillverkarna och leverantörerna och de påtalar att det finns ett problem. Då är det alldeles utmärkt att man har en möjlighet att lyfta det på här sättet som Thomas Morell nu gör här i Sveriges riksdag och påpeka det. Och då kan jag väl, som läget är just nu, ändå i någon mån kunna säga att oron i sig, att det inte skulle finnas tillgång till Adblue på EU-marknaden även framöver, kan vi förmodligen, som läget ser ut just nu, känna oss hyfsat lugna inför. Vi håller ju självklart på överhuvudtaget i samhället just nu att se vad är konsekvenserna av kriget mellan Ryssland och Ukraina. En sådan sak som uppdagades, tror jag, för den internationella communityn bara för 2 månader sedan är ju till exempel att Ukraina är en av världens största tillverkare av solrosolja. Apropå att vi nu precis försöker att säkra olika typer av kedjor. Det här är ju en sådan. Och då kan jag försäkra interpellanten om att ja, vi har nu ögonen på det här. Och Naturvårdsverket har också tagit initiativ till att samverka med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB. För att tillsammans också kartlägga hur materialflödena går och vilka produktionsalternativ som finns för att tillverka Adblue. Och den är också en analys som ska vara klar i god tid innan kommande vintern. Och då vet ju säkert också interpellanten att risken för brist på Adblue är större på vintern eftersom efterfrågan på naturgas ökar också med det kallare vädret.
Jag uppskattar också förtydligandet från interpellanten i det här fallet att man också ifrån er sida ser problemet med att tänka sig att stänga av SCR-systemen. Det skulle ju naturligtvis få förödande konsekvenser. Jag skulle säga att det skulle nästan vara snudd på att vara omöjligt. Dels så är det ju så att vi har avgaskrav för vägfordon som regleras i EU-lagstiftningen. Och för att stänga av SCR-katalysatorn, så precis som ledamoten här påpekar, så måste ju också fordonet omprogrammeras. Och enligt uppgifter från Bilsweden så finns det drygt 600 000 fordon med SCR-teknik i Sverige. Det skulle således krävas en enorm insats av de verkstäder som har den utrustning som behövs för att omprogrammera de fordon som berörs. Som jämförelse så kan man ju till exempel titta på Dieselgate för några år sedan, när man återkallade 200 000 fordon som gjordes i samband med den manipulering av programvara som gjordes för några år sedan. Och det tog flera år att genomföra återkallelsen och omprogrammeringen av de här 200 000 fordonen. Därmed säger jag att det nästan inte är görligt. Utan det handlar ju om nu att säkerställa att vi har leverantörer i EU och i Sverige som inte är beroende av import från Ryssland utav urea. Och den uppgift som vi har efter våra kontakter med branschen, så är det så att man jobbar stenhårt nu på att säkerställa att det här också kommer att fungera framöver. Det pågår ett omfattande arbete där. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Om det är någonting som kriget har lärt oss, så är det att vi är oerhört sårbara. Ja. Och vi har inte sett bilden framför oss vad det får för konsekvenser. Och när ett enda land, som Ryssland i det här fallet, levererar en sån stor mängd av ett viktigt ämne för att vi ska klara avgaskraven. Och när det bara försvinner, tjopp. Så skapar det ju för det första en stor oro. Och vi är ju långt ifrån ensamma i Europa att använda oss av det här ämnet. För alla fordon som är typgodkända inom EU har den här reningstekniken utav de här Euro 6-motorerna. Så att det är enorma volymer. Om man då tittar på vad bara vi i Sverige förbrukar, alltså 10 000 ton i månaden, så förstår man när man tittar på hela Europakartan att det är rätt mycket ämne som ska fram. Här måste man ju ha en beredskap, och det måste också finnas en beredskap för att kunna gå in och även stänga av tekniken i vissa fordon, i vart fall som man säkerställer transporter. För hur hanterar man läget om det blir stopp? Om man tittar i svaret som jag har fått här utav statsrådet, och det är sakfel i det i och för sig då, så står det: utan tillförsel av Adblue skadas SCR-katalysatorn och utsläppen av kväveoxider från förbränningen släpps då rakt ut i luften. Vad som händer när Adblue-tanken blir tom, för det är en separat tank, det är inte i bränsle där, det är att vagnstyrenheten känner av att tanken är tom, och så går han ner på reducerad effekt. 30%. Ja. Och det är bara för att man ska kunna ta sig till verkstad. Och då pratar vi tunga fordon. Yes. Personbilar, de stannar, eller de går inte att återstarta. De får ett par, tre chanser, men sen så startar de inte alls. Och det gör det, alltså bilarna blir ju inte körbara. Nej. Och det här blir ju ett allvarligt läge om bussar och räddningsfordon och andra viktiga samhällstransporter stannar. Och jag har pratat med fordonstillverkarna. De vill ju inte för allt smör i Småland släcka ner det här systemet. Men om man hamnar i ett läge där det är enda alternativet, så går det. Men det kräver en enorm logistik för att få tillbaka sen, att man får ett fungerande fordon. Så det måste vara den absolut sista utvägen. Men den utvägen måste finnas med i spelplanen också. För annars så hamnar vi i ett läge där det är häst och vagn som gäller. Eller också ta in gamla fordon, Euro 2 och Euro 3 och sånt där. Och det är knappast en framgångsrik väg det heller. Om man då tittar på, jag har ju som statsrådet förstår då, mycket kontakter både med fordonsbranschen, åkerinäringen och maskinentreprenörer och även leverantörer utav det här.
och Mattias Bergman på Bisviden, som statsrådet säkert har pratat med också, så ser han att det finns en risk för brist på AdBlue inom en inte allt för lång framtid. Men idag ser vi inte det, för det rättas till här för bara ett par veckor sedan. Och det här är både direkt och indirekt kopplat till kriget i Ukraina. Men det handlar också om de höga naturgaspriserna som börjar stiga redan innan kriget. Och vissa leverantörer är beroende av import från Ryssland av insatsvaror. Det betyder ju att stryps det ifrån Ryssland, då stannar ju produktionen. Vad gör vi då? Då måste man ju ha en plan B för att klara situationen. Vi kan ju inte stänga av, det går ju inte bara att släcka ner alltihop och så vänta på bättre tider. Utan vi måste ju ha en plan och en idé hur vi tar oss igenom. Vi måste börja med att våra myndigheter som har ansvar för vår beredskap är med på banan och förstår vikten av att vi har ett beredskapslager på sånt här. Men det måste också finnas en plan B om det spricker också. Tack. Tack för det. Då går ordet till klimat- och miljöminister Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och, ja, jag ska avsluta med själva AdBlue-tillgången. Men det är ju också så att skulle vi... I Sverige finns ju också flera förbränningsanläggningar med SCR-system. Och om SCR-systemen stängdes av i de här anläggningarna så bedöms alltså utsläppen av kväveoxider från industrin öka med upp till 3 gånger jämfört med idag. Så man bara ska också vara klar över konsekvenserna, vilket ju naturligtvis branschen är på olika sätt. Och som jag sa så har vi ungefär 600 000 fordon med SCR-systemen. Om de stängdes av i dessa fordon bedöms ju utsläppen från vägfordonen öka med ungefär 5 gånger. Och då utöver, som vi också resonerade om innan här, så är det ju också en otroligt liksom mödosam process som vi hoppas slippa. Det skulle ju naturligtvis också få stora negativa hälsoeffekter hos allmänheten, självklart. Men samtidigt så är det ju också så att vi behöver ju säkra helt enkelt tillgången på AdBlue. Det är vad det handlar om, och därför så har vi också nu då löpande kontakt med branschen. Vi har våra myndigheter där då Naturvårdsverket nu har tagit tillsammans med Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har tagit ett gemensamt initiativ för att kartlägga hur materialflödena går och vilka produktionsalternativ som finns för att tillverka AdBlue om det skulle behövas. Och att det är en analys som ska vara klar i god tid före kommande vinter, vilket är viktigt att påpeka under den här interpellationen. Och precis som också Thomas Morell säger här så finns det ju i dagsläget ingen brist på AdBlue. Däremot så har vi ju också situationen som vi inte har resonerat om, nämligen att priset också har dragit iväg en hel del till följd av situationen med Ryssland och importen från Ryssland. Från regeringens sida så kommer vi naturligtvis att fortsätta. Det är ju det som är vår uppgift, att följa upp utvecklingen och följa den noga. Men också utveckla en tydlig beredskap för det fall att vi får en förändrad tillgång till naturgas i Europa som gör att vi får en brist på AdBlue. Trots alla då insatser för att förhindra detta om det ändå skulle bli ett faktum. Det är ju en del av vårt arbete för att stärka Sverige i det här läget. Men jag håller också med interpellanten om... Det är ju så här att den här komplexiteten med ett antal leverantörskedjor inom olika områden som uppdagas nu, den är ju väldigt tydlig, och det gäller ju också då att ha handlingskraft och agera när man ser att den här typen av situationer kan uppstå. För det ska vi naturligtvis se till att vi inte hamnar i. Tack för det. Det går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Ja, kriget har ju lärt oss det, att vi kan ju inte vara beroende av en enda leverantör i sån stor omfattning som har varit. Vad som är problemet i det här läget nu, det är ju att om det stryps nu med naturgas och man inte får den tillgång som man behöver, så kan ju bristen på AdBlue vara runt hörnet. Och det går ju inte att skala upp en tillverkning
så snabbt som det behövs. Och det är ju det här som är hotet. Vad som är en tröst i eländet nu då, det är att vi går mot varmare tider. Så det kommer att finnas gas tillgänglig. Men det kommer en höst och vinter. Ja. Och har vi inte fått igång så att säga en ökad produktion på fredlig mark, om man säger så, då kan vi snabbt hamna i ett läge nästa vinter där vi står med en bristsituation. Och här måste ju då regeringen vara väldigt tydlig med att skapa en beredskap. Ha en tät dialog med tillverkarna. De är några stycken i Sverige som och ganska stora dessutom. Så att man har en nära dialog med de här. Så man säkerställer tillgången. För att gå in och släcka och justera i fordonets styrsystem, det måste vara den absolut sista utvägen. Man måste ha hittat andra lösningar först. För det skapar enorma problem om man skulle börja på att gå in och ändra programvaran. Och det skapar också stora kostnader för både åkeriägare och maskinentreprenörer att återställa fordon efteråt. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till klimat- och miljöminister Annika Strandhäll. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Thomas Morell för en bra och angelägen interpellation. Och det är ett gyllene tillfälle för oss också att ifrån riksdagens kammare just skicka det budskapet att ja, vi är på den här frågan och i våra kontakter med branschen så har flera av dessa tillverkare som interpellanten också nämnde här redan börjat skala upp sin produktion och det här får vi naturligtvis följa noga. Liksom myndigheternas arbete med kartläggning av materialflöden och vilka produktionsalternativ som ytterligare möjligtvis kan finnas för att säkerställa det här i god tid, som också interpellanten säger, före kommande vinter. Så tack för en bra interpellation som är angelägen och en bra debatt. Tackar. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 413 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, risken för brist.